kära vänner. Hörs jag? Nej? Så, nu hörs jag kanske bättre. Charlotta Jönsson heter jag och är verksamhetschef här i Ravinen och vill hälsa varmt, varmt välkomna till invigningen av Ola Kristoffer Jensens utställning Imperfectum. Ola, du får komma fram här nu, du är huvudpersonen, kom till mig. Det är verkligen så. Det är Olav som är huvudpersonen här idag, verkligen. Men den här invigningen ska vi starta med att professor Hans Paulsson ska spela för oss. Så varmt, varmt välkommen Hans fram till flygen. Så börjar vi där helt enkelt. Tack, tack. Det är alltid roligt när man kan slå trevliga flygor i en smäll. Och det får man ju säga idag att när jag blev ombedd av Charlotta och Olav att spela i samband med vernissagen här så var det en stor glädje. Olav och jag har känt varandra i nästan 40 år. Och samtidigt är det också öppning av den nya Ulla och Gustav Kreitz utställningen. Och Ulla och Gustav har vi har känt varandra i långt över 40 år. Så allting ligger ju långt tillbaka i tiden, nu för tiden. Men eftersom vi är här i rummet och det, jag vänder mig speciellt till Olav med det jag ska spela. Och jag tänkte att traditionell som jag är så valde jag till början musik av Edvard Grieg. Och Grieg som var en stor naturvän och han visar sig i de tre korta pianostycken av Grieg som jag inleder med visar han sig också som zoolog. I det första stycket skildrar han skildrar kanske inte, men han omsätter i toner fjärilens flykt. Stycket heter Fjäril, sommarfågel. Och det tredje stycket heter Liten fågel. Och där behöver man inte göra någon kommentar om det, för det hör alla hur han har tänkt sig att vi ska komma i en naturupplevelse. Alltså först fjäril, sedan följer det som också är typiskt på Grieg, nämligen den norska folktonen i elegi, klagosång, där hans typiska norska tonspråk kommer mycket klart fram. Fjäril, elegi, liten fågel. Speciellt för Ola.
varmt tack Hans Paulsson. Man kunde känna vitaliteten i Den lilla fågeln och alla de här stycken verkligen som jag också känner. Det finns kraften hos er alla, hos dig och framförallt också Olav. Det har varit fantastiskt att jobba med dig. Du är ju internationellt erkänd för dina storskaliga abstrakta målningar och egenartade skulpturer. Men också för din nyfikenhet för nya generationer och har varit med och utvecklat det abstrakta måleriet sedan 80-talet. Och Dokumenta 1992 känner kanske många av er till, där du verkligen tog det internationella genombrottet. Och sedan dess har du hela tiden utforskat konsten och varit nyfiken på konsten och teorierna där. Så det är fantastiskt fint att möta dig i denna kontext. Du har ju ständigt utforskat måleriet och dess olika tekniker och arbetar ju också ofta med motstridigheter och sökande bort från perfektionism. Och det här sensibla måleriska sökandet har ständigt pågått i nyfikenhet och det har också du tagit in när vi har jobbat med dig här tillsammans. Så jag är väldigt stolt över att presentera det här intensiva konstnärskapet och den här nyfikna synen på konsten och livet och dess djupare mening helt enkelt. Det är ju så att jag ska lämna över till Gertrud Sandqvist som ska invigningstala. Men innan det så vill jag verkligen tacka många som har varit med och jobbat med den här produktionen. Till alla här i Ravinen, våra medarbetare som alltid, vi är ett väldigt bra team och alla ställer upp till 100%. Per och Niklas som har varit med och byggt här hos oss. Galleri Ris, Galleri Susanne Ottosen och alla privata samlare för generösa inlån. Extra stort tack till Espen Ryvarden på Galleri Ris som har varit oumbärlig i det här arbetet också tillsammans med oss. Tack också Ulla och Gustav Kreit som initiativtagare till Ravinen som nu också visar en ny utställning inne i Kreitsalen. Så titta på den också idag. Jag vill också tacka familjen Erik Paulsson, våra ägare och Norrviken Utveckling. Utan er så hade vi inte kunnat ha den här fantastiska verksamheten, konsten och scenkonsten på Bjärehalvön. Jag vill också tacka Olavs familj som har verkligen hjälpt till på olika sätt här och varit med oss på alla sätt. Men framförallt dig Olav vill jag tacka. Det har varit innerligt att jobba med dig och den här kreativa processen vi har gjort här har gjort att vi har fått ny syn på saker och ting. Och du har verkligen fört in en ny energi både i Ravinen hos oss medarbetare och så som vi har jobbat här i den kreativa processen tillsammans. Din styrka, energi och vitala kärlek till konsten har varit inspirerande för alla oss omkring det verkligen. Så att, innerligt tack. Nu vill jag lämna över till Gertrud Sandqvist som ska invigningstala. Tack så mycket. Ja, för en gångs skull så ska jag läsa från manus på grund av högtidligheten här. Olav Kristoffer Jensen är en av våra stora målare. Och här hade jag kunnat sluta och överlåta åt er att se det själva. Men eftersom jag har följt hans arbete i 35 år så kan jag inte låta bli att dela med mig av några iakttagelser. Olav Kristoffer Jensen är en mångsidig konstnär. Han arbetar i grafik, han skulpterar, han gör böcker och kataloger. Men framförallt uttrycker han sig i måleri och dess syster teckning. Oavsett uttrycksform eller format behärskar han dem på ett sätt som gör att hans bildverk värld verkar självklar. Som den alltid hade funnits där och bara behövde avtäckas. Att till synes utan några svårigheter kunna växla mellan det mycket lilla och precisa och det grandiosa är inte självklart. Det fordrar sinne för proportioner, för de inneboende möjligheterna i varje format och uttrycksform. Resultatet är en ovanlig kontinuitet. Det är klart att det går att särskilja olika perioder från varandra.
Vissa serier har en början och ett slut beroende på de uttrycksmöjligheter just den konstellationen bär. Men anslaget är detsamma. En slags grundläggande harmoni, ett sätt att behandla färg och form som klanger, det vill säga relationer. Detta anslag är ofta enkelt. Därefter följer en stor uppmärksamhet på vad som händer framför honom. Ibland behåller han enkelheten. Ibland läggs livsdagarna som en slags filigran över duken eller pappret. Ibland skärs en form ut och får en plats som skulptur i rummet. Ibland tätnar bilden till något mer svårframkomligt, mörkt eller med ett genombrytande ljus. Kontinuiteten, det som Ola Kristoffer Jensen ibland kallar för kronologi, får mig att tänka på en annan stor norsk målare, Edvard Munch och hans livsfris. Munch verkar i en annan tid och miljö, vilket skapar ett annat uttryck. Men själva omfånget av arbetet, intensiteten och produktiviteten liknar varandra. Också Jensen skapar en slags livsfris. Ett pågående skeende där vissa figurer återkommer. Jag tror också att de delar relationen mellan en yttre och en inre värld. Såväl Munch som Jensen är skarpa iakttagare av den yttre värld vi delar med dem, och det syns i deras teckningar. Men de har också tillgång till en inre värld med andra villkor och förhållanden, helt skild från den vanliga världen. Vi som betraktare får tillgång till den genom deras konst och kan åtminstone delvis dela den. Och det beror på att passagen hålls öppen så att liv kan cirkulera. Och nu kommer lite filosofi. Det är ett fragment av Herakleitos som lyder: för de vakna är världen en och gemensam, men varje sovande vänder sig in mot sin egen. Och nästa fragment heter: det vilar i omvandling. Och själens gränser upptäcker du inte om du så färdas varje väg. Jag menar att konstnärerna idag har tagit filosofernas plats. Grunden för filosofi på Herakleitos tid var undran och förundran över varandets mirakel. Det kallades tänkande. Det tänkandet sker nu hos konstnärer. Ett par ord om titeln, imperfektum. Ordet betyder ofullständig. Denna utställning visar verk i en förfluten och pågående handling. Ännu är inte det perfekta tillståndet där, då allt är komplett. Ola Kristoffer Jensens verk är i vardande. Då ska Hans Paulsson avsluta. Nej, han ska lite. Nej, det ska. Jag ska se ett par ord. Kan jag göra det? Det får du gärna. Det är en stall. Jag sätter mig här. Men du ska få spela Hans. Så det blir jag som introducerar dig efterpå. Jag har bett om att få en piedestal att sitta på. Inte av pretension eller egen självupplevelse. Men jag vill gärna sitta idag. Är jag talför? Du är talför. Okej. Okay. När jag sitter här och är mött så med så mycket i mötekommenhet och vänlighet, så må jag få lov att yttra en tack. Och denna tacken i första omgång går till min fru. Först men också sist. Så det ska jag få komma tillbaka till. Men jag ska få lov att tacka för invitationen till att komma hit. Jag vill tacka Ravinen. Jag vill tacka Charlotta Jönsson för invitationen till att komma till Ravinen, som ju är ett ställe som jag har kunnat få anledning till att bli känt med. Detta var också en, jag var ju också här och fick glädjen av att vara med och öppna Ravinen i för ett och ett halvt år sedan eller något slikt, va? Därför så syntes jag att jag kände stället ganska gott, och det har varit väldigt inspirerande och utfordrande, och som det alltid är
I prinsippet er jo egentlig ganske enkelt, det er det at hver eneste utstilling er den viktigste. Så dette var også den viktigste utstillingen for meg. Og derfor så var det veldig, veldig stimulerende å møte en slik velkomst og en fra deg, Charlotta, en fantastisk velvillig til å ta del i mine tanker omkring dette her, og omsetningen av det var spontan og umiddelbar og veldig stimulerende. Så tusen takk for det, og jeg håper virkelig at, og tror ganske sikkert at ditt smittende humør for å realisere ting skal kunne være med og gjøre ravinen til et videre et veldig interessant sted å kunne komme. Så stort takk for det. Det har vært en veldig stor glede. I denne prosessen så har det vært viktig for meg å på en måte å ha en samarbeidspartner, en som kunne ledsage mine tanker omkring dette, og det har jeg faktisk hatt i min egen sønn, Ludvig, som har vært med å utvikle en tredimensional modell for dette rommet, og hvis man ser modellen, jeg tenkte at jeg må presentere dette for Charlotta på et eller annet vis, og det blir det enkleste å lave en temmelig eksakt modell på det hele. Og hvis man ser modellen og ser hvordan det er blitt her, så er vi ganske nær. Va? Så det var faktisk veldig viktig å ha denne. Så Ludvig, tusen takk for din fantastiske... ja, det er morsomt å ha en sønn som kan være med på en sånn prosess. Det har vært veldig morsomt. I denne prosessen så må jeg også komme med en takk til Per og Niklas, som du også har nevnt i din takk, og det er absolutt berettiget, for det har vært et veldig, veldig hyggelig møte med disse to såkalte teknikere, som man vet ikke hva man skal kalle denne kompetansen som disse to representerer, som har vært med på å sette opp utstillingen, og vi har hatt utrolig mange interessante, ofte korte, men veldig meningsfulle og utviklende samtaler sammen. Å se dem henge, disse radene med bilder og sånn, det har vært som å se en sånn dogmafilm med ett opptak. Det var liksom, de bare satt i gang, og så gikk hele balletten, og så var de klare. Og jeg vil si at det ikke en eneste hengning her som har vært gjort to ganger. Det var, vi hadde kanskje to skruer for mye. Disse herrene var utrolig morsomme, og vi hadde... Det finnes jo som kunstner nesten ikke noe morsommere enn å lave utstillinger. Og når det blir så stimulerende å gjøre det, så er det enda morsommere. Det er mye, mye, mye snakk og mye takk, men jeg håper... Jeg vil jo slett ikke glemme det altså møte med ravin og det hyggelige menneskene jeg har møtt her, og så... Så i den forlegenhet at jeg ikke husker navnene i farten, så får dere ha meg unnskyldt med det. Men det er i hvert fall veldig hyggelig å komme hit. En annen liten ting som på en måte egentlig kanskje ikke tilhører takken, men det er likevel en takk til en person som har betydd mye for den tiden som vi har tilbrakt her på Hallandsåsen. For det er jo vitterlig slik at vi er en slump, en gledelig slump i livet som kanskje ikke var en slump allikevel, så har vi hatt et hus her oppe som har i 30 år som har på en måte ført oss nært bygden og de menneskene som er her. Og i denne sammenhengen så har jeg lyst til å nevne Lena Göransson, som jo har vært en slags kulturgudinne i Båstad, som har vært for meg en veldig stimulerende samarbeidspartner, som har mange ganger sagt meg veldig mange fine ting om det å gjøre kunst og oppleve kunst. Va? Lena Göransson har drevet veldig inspirerende virksomhet for Kammermusikkfestivalen i alle år. Og en par ganger tidligere så har jeg også vært affisjekunstneren. Og det er jeg også i dette året. Så derfor så kommer det en oppfordring faktisk som jeg tillater meg ved den anledningen å bringe i offentligheten. Og det er at det fjerde bildet i denne raden, jeg tror det er det. Dere må ha meg unnskyld hvis jeg tar feil, men et av de bildene, jeg tror det er det fjerde. Ja, det er altså årets affisjbilde, og jeg har tillatt meg
och på en måte ge detta i gave till kammermusikfestivalen. Men förutsättningen är lite grann att denna ska loddas ut. Och en utlådning kan ju ha konsekvenser. Så uppfordringen är ju rätt och slett den att man ska köpa lodd. Och att dessa lådorna, de kostar 100 kronor stycke. Och det kan man allerede börja att köpa idag. Och jag hoppas att detta multiplicerar sig i uanade omfang. Slik att kammermusikfestivalen, som ju är en väldigt, väldigt, väldigt viktig, inte bara för Båstad, men det är en viktig festival och kunna stötta på alla möjliga vis. Så mitt lilla bidrag till detta kan som sagt multipliceras till det uanade hvis uppfordringen efterföljs. Vad ska jag säga nu? Jag har tackat så pent jag kunde de jag hade lyst att tacka. Va? Ja, och så ska jag få lov att tacka Gertrud Sandqvist. Jag måste göra det igen, Gertrud. Vi möttes första gången i Helsingfors. Där var du... Det må få lov att vara rum för lite nostalgi här. Jag hoppas det är i orden. Då var du kultur... du var kunstkritiker på Huvudstadsbladet i Helsingfors. Och det var i 1988 vi möttes. Och sedan den gången har vi haft väldigt många hyggliga möten. Och jag måste säga att du har varit med din uanmindelig begavelse, varit en väldigt, väldigt rikdom, inte bara för mig, men för skandinavisk och svensk konstliv, med ditt kloka blick som har måttet få oss till att tänka om igen, eller i hvert fall göra vårt bästa. Så tack Gertrud för att du kunde komma hit idag och si för mig väldigt många överväldigande ord, men jag håller dig som en klok person och hör vad du säger. Om det var samma år eller året före eller efter, så mötte jag också Paul Hansson. Och Paul Hansson mötte jag hos den legendariske galleristen Anders Thornberg i Lund. Och för dem som kände Anders Thornberg vet vad detta kunde innebära. Och det var en fantastisk tid för mig som den gång ung man och kunde komma till Anders Thornberg och bli inkluderat liksom i denna världen som befann sig där. Det som jag säger med detta är det att jag i tid över tid har haft en hel del med svensk konstliv och svensk kulturliv och har liksom känt mig förtrolig med det i många, många år. Och jag tror det nästan har varit detta legendariska året 88 att jag också bekänt med Olle Larsen i Helsingborg. Som vi har haft ett kontinuerligt samarbete och gjort utallig mycket grafik sammen i hans fantastiska verkstad i Helsingborg. Och representerat vid den raden av bilder som hänger längst där nere av det som jag kallat Vinje som hänger där nere. Så alla dessa former för tack. De spres egentligen över ett stort område och samlar sig på ett eller annat vis allerede idag i den allra färskaste form. Representerat vid de sista skulpturerna som står här inne ut mot havet som är representerat av eller presenterat, producerat av montageservice här i Båstad vid den etervärt uerstattelige Jimmy Bengtsson. Så också en stor tack till han och hans team. Detta vet Gustav Kreitz ännu mer om än vad jag gör. Men det är fantastiskt att ha dessa kapaciteter i sin omedelbara närhet. Vad sa jag? Jag sa att först, men också sist, ska jag tacka min fru. Och jag ska faktiskt göra det nu också. Jag ska få lov att tacka min fru till sist också. Och önska er alla... Hjärtligt välkommen hit. Auch meine deutsche Freunde aus Berlin, die auch gekommen sind. Herzlich willkommen hierher. Och alla mina norska vänner som har kommit här och överväldat mig med sitt närvaro. Och jag hoppas att alla har en hygglig kväll här i Ravinen. Tack för mig. Och nu kom jag på att jag påtog mig själv en uppgave som du trodde du hade, men att Hans Paulsson ska spela något som jag vet att är ett impromptu av Schubert.
vilket det är. Och, men du är ju alltid en stor kåsör själv, Hans, så jag syns att du själv ska säga vad du ska spela. Och tack Hans för att du spelar så vackert för mig. Och det känns väldigt, väldigt berikande att jag på en måte känner mig så norsk när du spelar Grieg. Och att det kanske liksom, det känns autentiskt. Det glädjer mig. Alltså, jag studerade ju som 12-åring i många år hos Norges, på den tiden, riktigt stora pianist Robert Riffling. Och det var hos Riffling jag riktigt kom Grieg in på livet. Och jag minns att han sa att man ska spela Grieg osentimentalt och friskt och levande. Så kommer hans musik att framstå så genial som den är, och jag håller med honom. Ja. Ja, det blev ett impromptu av Schubert som avslutning på detta. Schubert är ju utomordentligt bra tonsättare att spela i samband med bildkonst. Hans musik har form, starka kontraster, olika mönster som överlappar varandra. Olika dagra, skuggor, inre, människans inre skuggor och yttre skuggor. Olika nyanser och färger. Beskrev jag Schuberts musik eller beskrev jag din konst? Jag vet inte. Fråga. Tack ska du ha. Impromptu i Astur och Schubert. Thank you.
står still. Tack till alla, varmt välkomna nu att se konsten och mingla, prata konst, prata med varandra, ta en dryck ute på terrassen och bara vara här. Varmt välkomna till Ravinen.